fool. Sure. Nummer ett, William i ledningen. Sen har vi då nummer två, Michael Johansson som kör, Gnesa Fjäborruder, om det nu är rätt att uttala hästens namn så. Vi har efter en ganska stor lucka. Så galopperar nummer ett, William, vilket gör att häst nummer två möjligen går till ledningen. Verkar så. Ska vi då återkomma till tredje hästen som passerar oss här nu, och det är nummer fyra, Wolfie. Följs av tre, Vinna. Sen kommer i andra spår nummer sex, Emerose Bubbla. Passerar fem, Morientes. Sen har vi nummer sju, Götegårds Reidar, som har åtta, Elsåsens Rakell, snett bakom sig. Och sen har vi nummer nio som är Nordan Åkes Glenn. Elva, Snorpan Sabbe. På utsidan om den nummer tio är Smedens Ibra. Och sen hittar vi nummer tolv, Lilla Gärdes Bandit. Och så då tufft tilläggsstartande nummer tretton, Nordan Åkes Fröding. Vi har ganska stor ledning häst nummer, är det möjligen nummer två? Så är det, nummer två leder där, sedan nummer fyra, här kommer nummer ett, här kommer nummer tre, vi tar sen häst nummer sex och sen är det lucka till en galopperande nummer fem. Sjuan kommer fram ut en tom femman och där är häst nummer åtta sen. Det här är alltjämt då nummer två, Gnesa Fjäborruder. Här gäller att hålla tungan rätt i mun. Vi har som andra häst då närmar sig där nummer fyra som är Wolfie. Sen hittar vi som nästa häst nummer grön kusk, nummer tre, Vinna kan det vara, ja. Så är det. Sen har vi luckan ner till i andra spår där, Blåkusk. Det är en lätt att känna igen. Det är Jan och Perssons färger. Nummer sex heter hästen. Nämen också Bubbla. I svängen här så får ledaren då sällskapet av nummer fyra. Fyra Wolfie som ser ut att ta över. Fyra Wolfie har alltså tagit över. Det är nummer tre, Vinna, som hakar på. Och sen är det nummer två, Gnesa Fjäborruder, som är trea. Sen är det långt ner till nummer sex, Emerose Bubbla, som travar på och närmar sig en aning kanske. De tre i täten, där då det är fyra Wolfie och Tor Jansson som får hålla farten för de andra hästarna. Så släpper häst nummer två en aning då till de två första som är Wolfie och Vinna. Kevin Weidegren är det som ryggar. Nu går han ut precis när svängen kommer. Och då är det så att nummer fyra Wolfie och Tor Jansson galopperar den hästen. Det har varit lite tryck av tre Vinna som ändå inte får ta täten, utan den behåller Wolfie utvändigt om den hästen finns tre Vinna. Sen följer den längden ner till nummer två och sen är det häst nummer sex. Gnesa Fjäborruder och Emerose Bubbla handlar det om. Så har nummer fyra Wolfie fått nya krafter och håller fortfarande nu då ledningen. Det är någon längd till hästen som är snett på utsidan, tre Vinna är det. Men nu kommer tre Vinna igen och då galopperar Wolfie. Svarar med en galopp även den här gången, gick in och ut gången av kurvan. Då är det nummer tre, Vinna, som ser ut att ha bästa farten. När vi är på upploppet och har 1670 meter kvar till mål, så är det strul för också för den hästen, Vinna. Nu får man inte hoppa någon fler gånger, det har ni gjort så många, så nu är det en risk att bandomaren blandar sig i stridens hetta här. Det är i alla fall Vinna som leder nu. Och har cirka 100 meter till målet, där Vinna bakom jagar fyra Wolfie, ännu längre ner Emerose Bubbla. Nummer tre Vinna har fortfarande en längd till godo till nummer fyra Wolfie. Vi har här nu kort för mål med nummer tre Vinna, Kevin Weidegren.
diskvalificerad häst nummer 5, Oriente, som är Wilmer Nordin. Vinnare i lopp 11, nummer 3, Vinna med Kevin Weidgren. Hästen är tränad av Melin. Jessica Hjalmarsson är ägare. Och ifrån Tävelsås är uppfödaren Rebecca Hjalmarsson. Nummer 3, Vinna. 2, nummer 4, Wolfi. Och 3, nummer 6, Emeros Bubbla. 3, 4, 6, diskad nummer 5. Kevin Weidegren vinner Norrskogs lopp. Grattis, Kevin. Tack. Det här var en tuff slutstrid in i sista svängen där. Ja. Men du kände att du hade greppet? Ja. Hörde du, varför gjorde du ingen segergest? Nej, för jag vill inte att du ska få gå lopp i mål. Härligt. Man ska komma över mål först innan man håller på och viftar, eller hur? Ja. Grattis till det här. Jätteduktigt kört. Tack. Då kallar vi på defileringen till lopp 12 och defileringen den ska komma om 5 minuter. Hästar i lopp 12, 5 minuter till defilering. Då applåderar vi vinnaren lopp 11, Norrskog, Vinna med Kevin Weidegren och likväl de övriga placerade.